Här för att prata mer om akut njurskada, postoperativt eller perioperativt. Det är tillstånd som är ganska vanligt och farligt. Jag ska försöka gå igenom hur vanligt och hur farligt det är och likt föregående talare vad man kan göra åt det hela. Men hur vanligt är det vanligt? Vi pratar om akut njurskada. Jag tycker att det finns en, kanske den bästa genomgången gjordes av Sunivara från Helsingfors och Rinaldo nere i Belom nere i Melbourne. De gjorde en genomgång av en stor mängd operationer och studier. Och de fann att incidensen varierade ganska kraftigt mellan 1-18% med en outlier öppen bukaorta som har ännu högre risk för akut njurskada postoperativt med 31% incidens. Så sammanfattningsvis, det är ganska vanligt. Och frågan är väl nu hur farligt det är då? Om vi tweakar lite och påstår nu att 1 av 5 knallskott som sövs får en akut njurskada. Så, och det är inte riktigt sant för det varierar mellan 1-18%. Men det är ganska farligt. Det verkar vara så att efter en stor genomgång som gjordes också nyligen av 80 000 patienter i 19 studier så såg man att den relativa risken för död var 12 gånger. 12 gånger ökad risk. Så det är ett vanligt tillstånd och det bär en betydande risk för ökad mortalitet efteråt. Patofysiologin då, vad beror det på? Den här bilden kan ni förstås utan till. Jag kommer förstås i detalj gå igenom allting. Det kommer jag inte göra. Det är komplext det här. Bilden är faktiskt ganska bra om man har liksom en timme över. Men det är AKI både som intensivvårdsfenomen och som ett postoperativt fenomen är komplext. Det är ett multifaktoriellt syndrom som både har att göra med patientfaktorer, i det här fallet intraoperativa faktorer och en del saker som vi kanske också kan påverka som anestesiologer. Jag tänkte helt enkelt försöka bryta isär liksom vem som skadar njuren. Är det bara patienterna och deras liksom komorbiditeter som är bov i dramat? Är det anestesiologen, intensivisten, kan vi göra något åt det? Är det operatören? Och sanningen är förstås att det är lite varje. Jag tänkte gå igenom först vad som är liksom patientens fel. Det är mycket som är patientens fel. Vi ska återkomma till det lite. För det är något vi måste förhålla oss till bara. Hög ålder, det är patientens fel. Det kan lite vara vårt fel om vi har gjort något bra tidigare. Men det är patientens fel. Hög ålder är en riskfaktor förstås. Diabetes mellitus, stark riskfaktor för postoperativ AKI. Faller ut i alla studier, alltid. Och är förstås en riskfaktor för massa andra komplikationer också. CKD. Kronisk njursvikt, ibland, det är förstås självklart, men det är också rätt underdiagnostiserat. Så ibland så tänker jag som ett tidigt så här take home message till att så här, ta reda på om patienten går runt med ett elevat krea. Det är en stark riskfaktor för alla andra komplikationer, inte minst då postoperativ AKI. Inte alltid de är liksom registrerade, det är inte alltid de finns med i svensk njurregister och så vidare. Eller har medicinering som signalerar att de har CKD. Det kan vara rätt subtilt. Hjärtsvikt. Ännu en sån här klassisk komorbiditet som bär en stor ökad AKI-risk. Och sen så har patienten ibland med sig läkemedel som kan vara nefrotoxiska. Jag tänker framförallt på NSAID. Sen bidrar vi med det läkemedel som kan vara nefrotoxiska. Och de är dock på väg ut lite grann. Det är stärkelsepreparaten är ju visat i många studier. Inte minst den stora RCT-en i Skandinavien, 6S-studien. Men i massa studier att de har en njurtoxisk effekt ökar risken för AKI, dialysbehov och till och med mortalitet. Kontrast är en sån grej som jag får frågor om hela tiden. När jag är på intensiven brukar jag liksom göra en poäng av att det är viktigt att inte inhibera essentiella CT-undersökningar. Vi vill ta reda på om patienten har en oklar mjukdelsinfektion eller en abscess som inte är tömd. Att då säga nej till en CT med kontrast, det tror jag egentligen bär en intrinsikalt högre risk för att det ska vara dåligt för patienter. Då missar den där sepsisen under uppsegling och det är sepsisen som sen förvärrar AKI:n. Men om man ska vara liksom konkret eller
perioperativa förloppet så kontrast har en lite ökad risk. Det ökar risk bakåt lite grann. Men egentligen är mycket av de studierna som man pekar på, de är baserade på gamla så här hyperosmolära kontrastlösningar. I Skandinavien har vi använt isosmolära lösningar sedan liksom 90-talet väldigt länge. Och där är risken mycket, mycket mindre. Så ja, det är en teoretisk ökad risk, men den är försumbar nästan i sammanhanget. Jag ska i alla fall säga att även i det perioperativa förloppet där jag tänker så här, ni ska ta emot en patient som är ganska sjuk och det finns en CT-undersökning som är viktig. Den kontrastladdningen, den är rimligen mycket mer nyttig för patienten än tvärtom. Ja, den ökar lite risken för AKI, men ni kommer få information som är essentiell för ert senare omhändertagande av patienten. Kanske för kirurgens räkning också kan vara viktigt. Så att kontrast är inte så farligt, jag är inte så orolig för det. Jag tycker dock att man ska liksom ta någon slags steg tillbaka och bara reflektera över att vi går på äldre och sjukare patienter hela tiden. Det sker ett demografiskt skifte tämligen subtilt och långsamt. Men om man tittar i Socialstyrelsens register, jag roade med det för några år sedan, så var det liksom helt uppenbart att för varje 10-årsperiod från 80 till 90-tal till 2000-tal, 2010-tal så går vi på med äldre patienter som utsätts liksom för kirurgi som inte var aktuellt förut att utsätta dem för. Så det får vi bara förhålla oss till helt enkelt. Kontentan är att vi ska identifiera riskpatienter. Bilden visar ett antal individer som är liksom möjliga culprits här. Och så igen, ålder, sjuklighet, CKD, diabetes mellitus, svikt. Kirurgi under kritisk sjukdom, alltså IVA-patienter är ju en riskfaktor förstås för postoperativ AKI. Operationen i sig, operationsmetoden, har ju förstås relevans. Det vill säga, tar vi hänsyn till att kan en operationsmetod modifieras så att den har mindre påverkan på det renala blodflödet så är det förstås bra. Men det är inte alltid vi kan liksom vifta och säga så här, kan ni inte göra den här öppna aortan endovaskulärt? För det där vet alla om, det försöker ju alla ta hänsyn till. Men om man kan påverka en operationsmetod så är det helt säkert ett sätt att minska risken för AKI. Patofysiologiskt, liksom, vad händer intraoperativt? Igen, jag skulle behöva gå tillbaka till den tidigare jobbiga bilden som jag bara flashade förbi nästan som ett skämt, men som är egentligen ganska bra. Alltså, stor kirurgi innebär A, stora volymskiften. Det innebär risk för blödning, för hypotension, för takykardi. Det är ett inflammatoriskt påslag som är mer eller mindre magnifikt. Vi har ett direkt intraperitonealt ett trauma ibland. Vi har ibland en direkt påverkan på njurflödet som vid vissa kirurgiska ingrepp. Vi kan ha transfusionsbehov som i sig kan öka inflammationen. Vi kan ha ett bakterieläckage. Vi kan ha hypoxiska event. Så att det finns ju förstås massa saker som liksom påverkar alla organsystem negativt, inklusive njuren.